No. Ja, hej allihop. Mitt namn är FatTony665 och idag ska jag spela Sniper Elite Zombie Nazi Army, var planen. Och om vi kan få ett headshot, yes! Och det är ett spel som går ut på att jag i princip skulle skjuta zombies, bevisligen. Du får snygga cams också, typ rakt genom pannan på den där. Och du är lite av en sniper. Soldat, sak. Jag vet inte vad du heter, men... You're what you are, man. Och för er som har spelat de ursprungliga... Eller sett de ursprungliga spelen, så är det i princip samma mekanik, fast zombies. Så att det är lite läskiga. No. Oh. Nej. Ja, det duger. Det går i krig. Oh. Som ni kanske har märkt så suger jag på sikta. Och det är bara så det är. Det kanske ni har märkt tidigare också. Jag är helt enkelt inte bra på sikta. Det är inte min grej. Har aldrig varit, kommer aldrig vara. Luger. Men som sagt, lite läskigare än det vanliga Sniper Elite. Och mycket mer konst som ni här ser. Konst. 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 Mer konst. Nej. Surprise, motherfucker. Stanna där. Nej, bra. Nej. De här grabbarna har ju ett problem med. De vet ju inte riktigt att de ska vara... döda. Oj. Oh, damn. Ja. Ah. Oj. Nu blir det stressigt här. Oj, och jag är ju... Det här blir ju också min... Nej! Första single... Nej. Single player let's play. Nej, det duger. Det går i krig. Ja, men åh! Kan inte träffa någonting? Åh, vad jag... Haha, två för en. Nej. Ja, men inte ens det, han var ju... Stå helt still! Bob! Oh. Jag suger på sikta. Jag får helt enkelt erkänna att jag skulle aldrig bli en bra sniper. Nej. Jag behöver den. Och den. Så ja, första singleplay let's playen. Jag är lite nervös, självklart, men jag är alltid lite nervös. Det är sån jag är. Åh, godis. Det är sån jag är helt enkelt. Vänta, luger. Oh, just det, en pistol med. En deutsche luger. Ja. Av wunderschön. För Deutschland. En Deutschland är wundersch... Oj. Konst. Ja, göm det i blodet. Vi lägger oss i blodet, kanske. Ja, det går inte att... Får inte lägga sig att twerka i blodet. Som äta en skål spaghetti med vidrigt mycket tomatsås. Nästan en odöd mängd. Jag har inte spelat det jag spelat innan, men jag spelar lite utav det tidigare Sniper Elite. Det är ett annat spel liknande. Jag har spelat Sniper Elite V2. Så är det. You need some Jesus. Träffa. Lite bättre med pistolen, vilket är konstigt. Men. Det är synd att... klaga. Fuck. Puh.
Okej, och jag kör på inte den svåraste svårighetsgraden, men den i mitten, Marksman heter den, ja. Och det går ju så där för mig. Det går verkligen så där för mig. Men. Och den här dimman är skimma. Det är mycket som är äckligt. Wait, what? Det här spelet finns det en säkert handfull zombies i, ja. Snygga bullet camps dock som jag tycker ni ska avnjuta när jag väl träffar liksom. Holy moly. Vad var det sista som gick i ditt huvud? Eller, what's the last thing that went through your mind? Sniper bolt. Det är, man ser så lycklig med min gubbe. Nice. En till då. Nu har jag ju satt ner dem här så att det kommer så få som möjligt, men... Bullet camps, men fortfarande, det är så snyggt att se. Hela spelet är ganska snyggt faktiskt. Jag menar... Jag gillar zombies. Tycker det är kul. Tycker det är askul med zombies. Men nazi-zombies, det kan ju inte bli bättre. Det är ju liksom guld och gröna skogar hela grejen. Och nu av någon anledning så går det ju helt okej för mig att skjuta. Jag antar att jag måste värma upp lite. Vi skyller på det i alla fall, just det. Jag är inte värdelös, jag måste värma upp. Kom ihåg det. Oj, oj, oj. Det är... gruesome, man. MP44, jag tror det är föregången till Kalashnikoven. Vad sen var han säger, jag kan ha totalt fel. Jag har antagligen totalt fel. Okej. Oblish. No. Ha. Ah. No. Stay down. Oh, shit. Zomboloids. Nervös. Nervös. Ja, just det. Förstår nästan det. Ja, just det. Inte så kaxig längre, va? Kom då. Ja, just det. Tänkte väl det, va? En till. Oho! Damn. Och just det. Enda sättet att du verkligen dödar de här varelserna på är med huvud. Ska. No. Dö! Med huvudskott. Adrenalin, massor av adrenalin. Jag är jättedålig på att spela singleplayer-spel för jag blir som sagt nervös, livrädd. Vi kastar en granat bara för att. Så ja. Nu har vi säkert förhandlat med urinvånarna och kommit fram till något. What? You ain't dead yet? Number 4. Oh, just det. Ha! Oh shit, nits. No. Oh, va? Jag lever. Herregud, det är inte varje dag. Jag är fem gamla lugen bara för det. Gamla goingen. Yes, 33 ammo med, för det behövdes. Om jag kommer ihåg rätt. Så, nu kan jag missa massor. Vad var det? What the fudge? No! Get away! Oh, det här gillar jag. Smiley face, ja. Abrakadabra! Ja, tack. Plocka upp allt. Kolt.
Nej, jag är ingen Colt. Tror jag. No. Okej, och vi får lov att säga att det här får nog bli första avsnitt, tror jag, eller något. Så med det så vill jag säga, gilla, dela, prenumerera för mer utav mig, jättenervös och stammande och rent allmänt dålig. Jag menar, det var jag bra på. Och kolla gärna in min syster Kims kanal, Kimmy Power, tror jag hon heter. Eller jag vet att hon heter det, men ja. Och hennes pojkvän UFO6M. Och spana gärna in, eller kom gärna till inte Gröna Lund, va? Jo, Gröna Lund i Stockholm den 2 maj. För då kommer jag vara där. Jag kommer vara lite senare än vad Splay är, för att jag är inte med i Splay. Så att jag får inte vara där med dem. Men det gör inte mig något. Och kom och hälsa på oss. Skaka hand och spotta med ansiktet, vad som helst ungefär. Det kan bli kul. Ha det gött. Hej! Na, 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 na.